Ska vi se vad vi ska hitta på att göra idag. Nej, jag ska faktiskt levela upp min mage. Får se om det blir det, om inte de andra kommer in också. Det blir lite superjobbigt, men vi får väl se vad vi hittar på. Det ska bli kul att pröva på lite nya grejer. Vi ser bara så att vi får till alltihopa här inför alltihopa. Det är fortfarande kvar i loading screenen, så du gör ju ingenting. Jag håller på att peta runt lite på saker och ting. Men det borde ju kunna laddas lite tidigare i alla fall. Så är det ju bara. Satt precis och kollade på Deadpool 2-filmen här innan jag hoppade på min stream här. Måste säga att det var en väldigt bra film. Alltså nu tänker inte jag spoila någonting. Men jag tyckte så här att ja, det var ju inte som första filmen där man verkligen så här, åh, här var det lite mer att man fick så här lista ut, man fick så här spekulera lite själv under filmens gång. Vilket var ganska roligt. Men samtidigt känner man så här, kan man inte få samma sak som sist? Alltså när vi som i Deadpool 1-filmen, att man visste så här, åh, det här är det han ska göra. Här var det lite mer så att vi får se vad som händer. Men bra animation i alla fall. Alltså det var jättebra. Grafiken är fortfarande precis detsamma. Humorn är detsamma. Kan jag säga att sitta själv och kolla på den och sitta och skarva helt själv känns ju jättekonstigt. För det är ju ingen annan som sitter där och garvar med dig. Så då blir det en helt annan feeling i det hela. Så att men ja. Jag kan inte göra så mycket mer än så. Men ja. Ja, men ni vet den här känslan man sitter och garvar helt själv. Och så har man ingen att garva med. Alltså just den känslan känns ju jätte konstigt efteråt. Alltså under tiden så sitter man ju och garvar som en jävla galning, men sen så ja. Sen efteråt så blir man så här att det var ingen annan som är här med mig och kollar på vad eller garvar med mig, så att man fick ju lite så här, man fick ja. Kändes lite skumt, men ja, det jag tänkte göra nu i alla fall, jag har ju redan 220, så jag har questat igenom alltihopa, så jag har world quest och sånt. Så jag tänkte bara köra Battlegrounds på min mage. Alltså visst, jag kan ju queua upp för dungeons också, men det orkar jag inte göra, så att jag tänkte bara köra PvP, ha kul med det. Så får vi se hur lång tid det, alltså hur länge jag orkar. Det är, eller om mina polare hoppar online. Hoppar mina polare online, ja men då kanske jag byter karaktär och hoppar på en min präst eller min rogue för att göra någonting. Annars så är jag kvar här på min mage. Det är väl det jag tänker göra ju. I alla fall. Och bara se hur lång tid det tar nu. Ja, det står ju att det ska poppa snart i alla fall. 14 minuter för Epic Battlegrounds och så 2 minuter typ ish för vanlig Battlegrounds. Så vi får se. Vi har en timer här uppe också. I toppen som räknar ner. Så att det ska bli kul. Problemet är när jag blir helt fokuserad är att jag slutar prata i min stream. Så att det måste jag göra förbättra också. Såklart. Får bara se hur vi ska lösa det problemet. Nu var det någon som skickade en jävla zeppling till mig. Jag vill inte ha zepplingen. Här, du får den med. Så, hej då. Så att Jep. Nu ska vi se. Nu säger den att den ska poppa. Men vi får väl se. Om det dyker upp en popping här. Det är kul att få döda lite orks. Så att yes! Bam, bam, bam! En epic! Jag fick börja med en epic idag. Det är inte ofta epic poppar. Brukar typ ta 2-3 vanliga
utan Battlegrounds innan en Epic poppar. Men den här gången fick jag lite tur, som tur var. Nu ska vi se, jag kan göra egna mana cookies, men det är kul att stjäla någon annans. Hoppas vi får en Warlock också så vi kan ha lite kul. Kan jag få lite stenar? Där kom mina stenar, så. Då är jag all set för alltihopa. Hoppar jag på min Epic Bird här. Ja, just det. Jag beställde ju en klocka här för några veckor sedan. Så nu har jag äntligen fått den. Nu ska vi se. Bara att... ja, jag gillar ju pingvinerna. Så att jag har fått en ny klocka. Jag har precis varit inne och ställt in den för min handled och alltihopa nu. Så nu slipper man hålla på och kolla på mobilen hela tiden vad klockan är. Utan nu kan man bara kolla direkt på armen. Old fashion. Så att... ja. Det är väl länge sedan jag använde en klocka på armen. Det är ungefär en, strax ungefär en 10 år sedan jag använde en klocka på armen. Så att det känns rätt skönt faktiskt att äntligen ha en klocka på armen igen. Så har ni blivit vana med mobilen så rekommenderar jag att fortfarande ha en klocka på armen. Man vet ju aldrig, ta batteriet slut. Eller att man istället för bara plocka upp alltså mobilen ur fickan. Så du bara drar upp armen och kollar vad tiden är. Ibland så funkar faktiskt the old school way om man jämför dagens teknologi. Så att sen har det varit en jobbig period nu i helgen. Vi la in min katt på intensiven. De har gjort massor med prover och sånt där. Jag fick hem henne faktiskt igår kväll. Så att nu är hon lite halvrakad vid ena revbenen där de har gjort ultraljud. De har gjort röntgen också vid halsen. Tagit några blodprov, hon har fått drops. Visar sig att hon har något som kallas struma. Vet ni inte vad det är? Jag rekommenderar att kolla upp vad struma är för någonting. Som människa kan man få det också. Det är en sköldkörtelsjukdom. Om man har en fråga vad det är för någonting så är det bara att kolla upp det. Vårdguiden har en bra liten fokus på hur man... ja, de ger bra information. Nu ska vi se om jag kan få kasta här någon gång. Haha.
Sådär då. Ja, det gick ju inte bättre än. Sådär. Skit också. Hur i helvete fick de... Ja, de har ju borrat dem där. Det är inte så konstigt att de får upp sin jävla reinforcements då. Ja. En death ska inte förstöra för mig. Vill jag med och äta då? Ja, får vi äta igen då. Ja, det här var ett jävla sätt att göra det här på. Så att, ja. Nej, men katten i alla fall. Gå tillbaka till henne medan vi väntar på att den här porten ska gå sönder. Hon mår ju bättre då. Så att... hon äter ordentligt och sånt där och ja, hon mår bra. Det vill säga. Var lite orolig för henne i början, men ja, som sagt. Nu mår hon bättre. Someone the hero when we did not need it.
I'm not ready to die. What about bringing... Man kan ju ta tillbaka demoserna till försvaret så dödar vi dem ganska snabbt. Inte det hållet jag ville. Nu går det här hållet. Alla på väg tillbaka. Handlar du på maten?
Ja, det är väl slut nu snart då, skulle vi gissa på. Yay! Yay, det ser bra ut.
Varför ringer folk mig? Ring inte mig när jag streamar! Så jag kan skriva till honom på Facebook bara, hallå, ring inte mig. Det här var väldigt lång Battle Gun, måste jag säga. Jag vet inte hur länge vi höll på här. Alldeles för länge just nu. Jag tror vi har varit här inne minst 30 minuter. Ja, det är 100 points i alla fall. Vad är uppe i? 313. Ja. Miss. Attans.
kan lika gärna hoppa på deras boss. Vad är det här nu då? Det här kan vi inte gå med på. Attans skit också. Nej, en liten dungeon, eller battleground menar jag, sorry. Vi ser vad som händer i den här då. Oj, jag är så nära.
Mohahaha. Yeah! Kul att defenda mitten här alltså. Haha! Boom, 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 boom. Ja, bara stå här blir bra. Tror jag i alla fall.
Haha, vi defender den så hårt. Yay! LOL, fick en sån. Hade en sån så behöver jag inte ha en sån till. Jag fick byxor. Byxor. Byxor, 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 byxor. Byxor, byxor. Jag fortsätter väl köra. Vad får jag här då? Title, The Honorable. Det är inte dåligt. Bara fortsätta här då. Och köra PvP. Bum, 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 bum. Det här ska bli kul att se hur vi kan jobba med den här.
Får vi se hur många kills och death jag får den här gången. Du toy box. Nu ska vi se. Go, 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 go! Let's do this! Vi behöver inte gå in hela jävla laget för att hämta en flagga i alla fall. Det är lite svårt när man teamar upp mot en spelare. Jag tycker det är faktiskt ett, det är mobbning. Två, det är WoW racist. Det måste ju vara det i alla fall. WoW racist, det var något nytt i alla fall. Jaha, de leder med 1-0. Konstigt.
Ah, ja. Bättre än så kan jag väl kanske inte. Vad händer nu? Jo, vi tog ju plagga, men det står fortfarande 2-0. Så varför inte bara döda shit? Låter som mer som en rolig grej. Ah, dog igen. Woop, woop. Än så länge så ringer några av mina polare som har hoppat online och känner sig såhär, nu ska jag hoppa online och spela med Fredrik. Klockan är såhär 8:15, barnen borde sova. Men nej, nej. De kommer säkert online om en timme, bara för det. Men det betyder i alla fall mer av det här skitdelen i alla fall att jag sitter här och dör. Jag var ju Arcane Lock, det är inte Frost Lock. Yay. Alltså jag vet inte vad man ska prata om i streams, alltså det känns så här lite så här tomt på något sätt. Ja, det är ungefär så det känns. Det känns lite tomt så här. Vad ska man prata om och sånt där. Hur, när, vad?
Varför ska Huntern gå dit? Varför inte bara låta Rogen stå kvar där? Ja. I don't give a damn. Kom igen, hoppa över grinden, 30 sekunder kvar. Mot PV, ja. Thank you.
folk är ett jävla idioter när det kommer till sånt här spel. Jävla shit. Kom igen. Thank you.
Ja, det här går ju inte så bra kanske. Får vi se om vi vinner. Om vi får behålla basen. Skit också. Ja, vi avslutar streamen där. Det blir bra. Så, tack och hej, leverpastej, bye bye.